Linnea, vad gör du? Jag tycker inte att man gör det viktigare. Folk ska ut det så att man får det. Men det är viktigt. Om man sitter och får lite jämna så sparar lite. Man behöver lite. Vad gör du, Linnea? Då kommer det igång med detta. Man kan försöka sitta lite grann. Man har ju hört att det är många så här från andra länder. Polen så vaknar pojkarna till de här 7 åren. Linnea? Som de tjejerna från Iran som hoppas håret blir tjockare då. Det kan jag håret blir som generna så att säga. Man kan ju, om man låter det håret som de är, man aldrig slippa Linnea nu. Så det blir väldigt, för det är så gammalt det första håret. Så det blir bara tunt och slitet och det måste ju klippas liksom. Men sen är det ju håret som det blir ju inte färdigt förrän man är 87 år ungefär. Så sen bildas hela hårfältet. Det ser man också om man lyfter upp så här under på dem. Det bara inte hårt efter från där uppe. Det går ända hit ner.